medicinare. Så tack för att du vill dela med dig av din kunskap till oss. Och jag lämnar över ordet till dig. Hjärtligt välkommen till oss ikväll. Och sätt på ditt ljud. Ditt ljud är doktor Bolori också. Hör ni mig nu? Ja. Hejsan, hej. Tack så mycket för din fina presentation, Beatrice. Det är jättekul att vara med er igen här. För att jag tycker att vi hade börjat på ett väldigt spännande ämne. Och det var ju relationerna mellan mage och hjärnan. Och vi fortsätter fortfarande på samma spår. Och det här gången ska vi titta på små molekyler som är väldigt viktiga för vår hälsa. Och hur de här signalerna ser till att relationen mellan hjärna och mage fungerar bra. Och det är ju det här gången det är dessa små molekyler som är aminosyror. Jag tycker väldigt mycket om enkla svar till svåra frågor. Och de här små molekyler är faktiskt en av mina favoriter. För att man pratar ju väldigt mycket om proteiner, lipider och kolhydrater. Men man pratar aldrig om de här små molekylerna som är beståndsdelar i ett protein. Och det är nämligen de här aminosyrorna. Och ikväll ska vi prata om det här nätverksamheten mellan mage och hjärnan, men även immunförsvaret som kommer att bli påverkat på ett bra sätt av aminosyrorna i hela den här kedjan. Och neurosignalsubstanserna nämligen är en del av de här aminosyrorna som vi använder på olika sätt i hela kroppen, från hjärna till mage och resten av kroppen. Och sen deras roll, alltså aminosyrans roll i hjärnhälsan. Och det finns faktiskt tre stycken aminosyror som har väldigt speciella uppgifter. Och tillsammans gör de en väldigt stor tjänst i vår hälsa och hur vi mår. Och de här aminosyrorna är ju faktiskt ge oss ett bra immunförsvar och den här frisk kommunikation mellan mage och hjärna kommunikation, vilket är väldigt viktigt för vår hälsa återigen. En av kroppens primära försvarsmekanismer mot inkräktare är ju faktiskt lungan, med tanke på att luften som kommer in är absolut nödvändigaste för vår överlevnad. Och det är ju lungan som ser till att vi tillverkar ju de här vita blodkropparna, blir syresatta och kan hjälpa oss att ha en frisk kropp. De vitala molekylerna som ser till att vi överlever, om man skulle dela dem i tre största grupper, det är kolhydrater, lipider och proteiner. Det känner vi alla till. Och vi vet redan, för att ha en stark kropp och bra med alla näringsämnen vi behöver, så behöver vi en näringstät mat. Vare sig om det är grönsaker eller proteiner eller fett. Fettsyror av olika slag behöver vi av alla varianter. Till exempel från frukt och grönt måste vi ta in i vår mat från olika färgnyanserna, med tanke på att var och en har sin uppgift i vår kropp och vår hälsa. Och samtidigt som vi vet att de här färgerna, ni kommer ihåg från förra föreläsningen där vi pratade om hur de här färgämnena har man bevisat inom forskning att det har väldigt mycket med kommunikationen mellan våra mikrobiom i magtarmkanalen och resten av kroppen. Och här ser vi återigen att det här regnbågsfärgen som vi pratar om för en vital hälsa, hur den påverkar kroppen. Samtidigt som om det ska gå till en obalans kommer alla dessa motsvarigheter från
tillsatser eller emulgeringsmedel och allt annat miljögifter som finns runt omkring oss. Så att mat, eftersom maten vi äter inte är helt strikt, så kan det vara så här att kroppen måste ta hand om maten på ett speciellt sätt. Vad betyder det? Det betyder att vi äter en mat och kroppen måste se till att dela de här näringsämnena, de här bioviktiga ämnena, som molekylerna som finns i maten, från de gifterna som har kommit in på olika sätt. Är det genom en genmodifierat ämne? Är det en miljögifter som är glyfosat? Eller de här molekylerna som ni känner igen från age-molekylerna, där de kommer in eller kroppen själv bildar när man äter sockerarter och de blir motsvarigheten, finns ingen antioxidant i systemet. Då blir det den här age-molekyler som är ju, det har faktiskt med åldrande att göra. Och även andra heterocykliska aminer eller de här ämnena som vi, sötningsmedel som vi ser i många olika produkter. Samtidigt finns det väldigt mycket hormoner, tillsatta hormoner och antibiotika i till exempel många mjölkprodukter. Och självklart väldigt många av de här konserveringsmedel som stör våra endokrina organ där vi behöver våra hormoner. Och sist men inte minst tungmetaller. Och vi har ju ett gäng faktiskt födoämne som kämpar emot de här toxiska ämnena eller gifter som vi tar in med mat eller med allt annat genom även luften. Och det ser till att kroppen blir av med det. Och det är just det som är väldigt intressant här för oss. För att maten som kommer in genom, passerar genom munnen och hela tarmkanalen måste brytas ner först i magsäcken. Och där händer ju saker och ting att så småningom när det förs ner i tunntarmen genom kapillären ska blodet samla alla dessa näringsämnen som har finfördelats och köra det till lever, ett stort organ som vi väldigt sällan hör någonting från det, men den har väldigt stor funktion här. Och just det här blodet som bär på all näringsämne från tunntarmen kommer att forsas in genom ett filter, och det här filtret är leverfilter. Och här alla näringsämnen som vi har brutit ner och kommit in i blodbanan måste passera det här filtret för att bli av med toxiska ämnen och brytas ner på olika sätt. Till exempel all fettmat ska bli först vattenlöslig, och för det behövs en enzymatisk reaktion där vi ska bryta ner de här molekylerna. Och här ser ni en väldigt viktigt ämne, och det är glutation. Och det ingår i den här första fasen för avgiftningen av maten vi äter. Och när det bryts ner så ser ni i nästa fas, fas 2, så ska det konjugeras. Det betyder att det ska vissa ämnen bindas till de här molekylerna för att gå vidare och hamnas i hela blodbanan till respektive organ. Och här ser ni att 3-4 eller flera aminosyror är involverat, som är ju grundämnena till den här molekylen som heter glutation. Vi ska komma till den så småningom och prata om det. Men här ser ni hur fettlösliga ämnen ska brytas ner genom enzymatiska lösningar. Enzym är någonting som bryter ner de här ämnena och sen fodoämnena, och sen ska
konjugeras för att sedan bli vattenlöslig och komma till olika organ genom blodet. Och givetvis de här i fas 2 som heter konjugering, så har vi de här aminosyrorna som ni ser här, glycin, taurin, glutamin, N-acetylcystein, cystein och metion. Och de i sin tur, som jag sa, att de är ju beståndsdelarna i olika födoämnen som ni ser det, från kött och fisk och allt ägg och allt vad ni ser framför. Även i vissa fall i växtbaserade födoämnen. Så att vi har ju de här, när vi får ta dessa ämnen, födoämnen, så kommer de så småningom brytas ner. Men det här går runt i hela systemet för att det fungerar på det sättet som kroppen behöver det. Här ser ni faktiskt en defekt i den här balansen. Det här är fas 1 där enzymerna bryter ner maten eller födoämnena som ska brytas ner och ska förberedas till fas 2. Har vi inte tillräckligt med ingredienser i fas 1 så kommer den brytas ner och skada våra DNA-strängar. Alltså vi får en genetisk skada genom ett ämne som heter reactive oxygen species. Och det är ju, det kallas för ROS-molekyl. Och det är ju den här oxidativa stressen som vi pratar om. Och i kroppen bryter ner kroppen på olika sätt. Så att vi behöver starka ämnen för att stå emot den här oxidativa stressen. Och där har vi glutation. Det är därför glutation kallas för master antioxidant. Ett ämne som kroppen behöver för att stå emot alla dessa oxidativa molekyler som dygnet runt och varje sekund mer än 36 miljarder eller triljarder biokemiska reaktioner där vi skapar om och om oxidativa reaktioner, då den behövs och den är överlägset av alla antioxidanta molekyler vi har. Här kommer vi till en fråga som är väldigt intressant. Hela förra veckan frågade folk hela tiden mig, vad är peptider? Och eftersom jag hade skrivit en blogginlägg och där hade jag pratat om peptider. Och då brukar jag förenkla det. En peptid som alla vi känner igen är insulin. Och peptiderna är faktiskt babyproteiner. Små proteinkedjor som är ju, själva proteinkedjorna är uppbyggda av aminosyror. Men i det här fallet när vi pratar om en peptid är det inte mer än 50 aminosyropar. Så att just glutation är ju en trepeptid som består av glutamin, glycin och cystein. Och de här tillsammans har en väldigt stor roll i hela den här avgiftningssystemet som vi pratade om. De ser till att proteinerna när de ska lämna varje cell, när de har bildats intracellulärt, kommer att vikas ihop i en komplex där den kan nå i olika organ till sina målorgan. Och ingår i den här processen när vi bildar nya celler i varje organ. Sen kommer just glutation öka omsättningen av C och E-vitamin, alfa-liponsyra och KQ10 som är en väldigt koenzym som är väldigt, väldigt stor betydelse för vår mitokondriefunktion. Och mitokondrierna är vår energiverk. Små, små organeller inne i varje cell från 1000 till 1 miljon upp till 1 miljon i hjärncellerna har vi mitokondrier. Annars har vi inget energi och vi kan inte leva utan mitokondriernas funktion.
Och varför behövs glutation överhuvudtaget? För att bristen på glutation har relaterats till de kroniska sjukdomarna hos många patienter med kroniska trötthetssyndrom som fibromyalgi, hjärt-kärlsjukdomar, cancer, kroniska infektioner, autoimmuna sjukdomar, diabetes, autism, Alzheimers, andra neurodegenerativa sjukdomar, artrit, astma, njurproblem och leversjukdomar. Så att vi ser här att glutation finns det hur mycket som helst vetenskapliga bevis att vi behöver och vi kan inte vara utan det. För att utan att vi filtrerar bort toxiska ämnen, gifter, kan vi inte överleva. Givetvis. Och sist men inte minst har man upptäckt nyligen att glutation faktiskt betyder väldigt mycket i det här med covid-symptomen. Att den ökar, man får allvarligare symptom om man har tomt på sin reserv vad gäller glutation och ökar risken på dödsfall. Så att här ser vi rollen av glutation i vårt immunförsvar. Brister på glutation leder till ålder och livsstil kan påverka det också. Och hur kan vi öka glutationnivåerna? Givetvis kan vi öka det genom maten som är sulfurrik, som till exempel de mörkgröna växtbaserade mat som grönkål till exempel. Även finns studier som faktiskt förstärker den här hypotesen att träning kan ge högre nivåer i kroppen av glutation och givetvis att ta rätt tillskott. För att det finns hur mycket olika tillskott vad gäller glutation. Till och med på senare år har det kommit liposomala glutation som man har den här teorin att genom munslemhinnan kan man absorbera de här peptiderna och rakt in i blodbanan istället att passera magtarmkanalen som oftast har några kanske obalanser som inte låter att absorberas till blodbanan. Vad vi ska här titta på är proteinerna vi har i hela kroppen och kroppen är uppbyggd av, de är uppbyggda av 20-tal aminosyror. De här aminosyrorna är antingen essentiella aminosyror, vilka kroppen kan själv inte bilda och det betyder att vi måste ta in genom maten. Eller icke-essentiella aminosyror som de flesta är. Och kroppen kan faktiskt ta det och bryta ner från maten och tillverka det själv. Men det finns en liten grej här och det är ju om man inte har de här essentiella aminosyrorna redan i kroppen. Har man inte tagit in det i sin mat så kan man inte bilda de här icke-essentiella. Och kruxet ligger här. Det är därför gör det glutation ytterligare en viktig antioxidant. För att då kan vi avgifta kroppen. Och det kan vi se till att det kommer in genom även extra tillskott. Och har man de här små molekylerna som är som glutamin, glycin och cystein så kan kroppen faktiskt se till att bilda själv glutation. Och det är det bästa man kan göra. Och det kan vi titta på var och en av dem och hur de är uppbyggda så förstår vi bättre varför behövs de här små aminosyrorna. Det är ju den här strukturella formen av aminosyrorna, både essentiella och icke-essentiella, och det finns olika grupper. Och sen kommer vi att prata om varför aminosyrorna är viktiga, för att de ingår i neurosignalsubstanserna, alltså
ett gäng av de här neurosignalsubstanserna, alltså signalerna som genom hjärnan går till resten av kroppen, är faktiskt monoaminosyror, alltså det enstaka aminosyror. Och det här påminner mig om det här versen från Rumi som säger att man svarar mot varje signal som kommer utifrån. Och då är det hjärnans budbärare, de här signalsubstanserna. De är ju som acetylkolin till exempel, endorfinerna, där man njuter av tillvaro med sina nära och kära, eller man får, när man får välbefinnande, och det här har smärtstillande effekter, noradrenalin eller glutamat som påverkar inlärning och minne. Även de här stressresponserna som vi får genom adrenalin, acetylkolin och noradrenalin, de här hjärnans budbärare. Sen har vi olika stimulerande eller hämmande neurosignalsubstanser. Och här ser ni, det är de här aminosyrorna upprepas och dyker upp igen. Och det är en av dem, glycin. Glycin ser till att vårt lever avgiftas. Och det har en väldigt synergisk effekt med GABA. Glycin avgiftar lever, GABA avgiftar hjärnan. Och då kan serotonin och dopamin komma in och göra sina uppgifter. Så att de här aminosyrorna, ser ni att det blir mer och mer viktiga funktioner de har i hela kroppen. Fast det är inte många gånger man har talat om dem faktiskt. Viktiga signalsubstanserna är småmolekylära, som till exempel serotonin. Den här signalsubstanser som vi behöver när vi får antidepressanta medel från vanlig sjukvård mot depression. Och sen har vi ett gäng som heter katekolaminer, som är adrenalin, noradrenalin och dopamin. Och sen har vi de här aminosyrorna som är enstaka aminosyror, som glutamat, aspartat, GABA, glycin. Och de återigen är ensamma, men väldigt viktiga funktioner i hjärnan har de. Till exempel om vi inte har bra GABA-aktivitet så kommer vi få ångest, panikattacker, rädsla eller spänningar, lätträttlighet, känsla av att bli överväldigad utan någon anledning, rastlöshet, tankesprithet eller svårt att stänga av när vi vill koppla av och njuta av livet och oroa oss för någonting som aldrig har kanske tänkt på innan. Så att här ser ni att hur viktigt de här, även om de är enstaka aminosyror, har vilka stora effekter i vår välbefinnande. Här har vi lite om glycin, hur det finns överväldigande rapporter om hur den stödjer förebyggande effekten av många sjukdomar. Man skulle aldrig tro att bara glycin kan ha så mycket effekter i olika sammanhang. Här har jag lagt även många referenser som ifall om ni vill ytterligare fördjupa er i den här småmolekylen glycin, finns det tillgänglig senaste åren många kliniska studier hur den påverkar i olika sammanhang, kan påverka kroppen och speciellt hjärnan vad gäller iskemi och hypoxi, alltså syrebrist i hjärnan som leder till stroke. En sak som är ganska intressant med glycin ser till att våra drömmar klistras ihop, att den får en kontext och sammanhang i när vi sover och drömmer. Så att det är det här metaboliska rollen av glycin är väldigt viktigt i vår hälsa. Sen har vi glutamin. Det är ju absolut en av de vanligaste aminosyror i hela
människokroppen, det är ju en viktig aminosyra som används även i tarmen. Ni har säkert hört talas om det att när man har leaky gut, alltså en läckande tarm, brukar man rekommendera aminosyra glutamin för att det täppta till de här tight junction i våra tarm mikrovilli, där mikrovilli kan inte släppa in stora molekyler som kommer i sin tur skada hjärnan. De har proinflammatoriska signalvägar och cellulära påfrestningar under normala och patologiska förhållanden. Det är en av de absolut viktigaste funktionerna som glutamin har. Och flera andra saker som kan påverka tarmhälsa. Glöm inte att tarmhälsa leder till hjärnhälsa. Och här är ytterligare referenser vad gäller glutamin. Sen har vi cystein, det minsta av alla dessa aminosyror, vilket har absolut det minsta livsstil inne i cellerna. De fungerar intracellulärt, väldigt låg molekyl, samtidigt som direkt omvandlas till två stycken L-cystein, två små molekyler som ändå kommer att påverka väldigt mycket av de här funktionerna, till exempel oxiderar och denaturerar aktiviteten av proteiner, lipider, och cystein är viktigt för hår, hud och naglar. Här ser ni att den har vi aldrig hört talas om nästan vad gäller aminosyran cystein. Och här har vi lite referenser ytterligare där även har man sett kopplingen brist på cystein och schizofrenia. Här ser ni varför vi vill gärna belysa glutation och dess roll i de biokemiska reaktionerna. Utanför cellerna ser vi hur cystein kommer in så småningom och inne i cellerna bildas glutation till och används för att avgifta även intracellulärt. Det betyder att det här avgiftningen begränsas inte bara i lever utan att hela kroppen i varje cell behövs glutation för att avgiftas på olika sätt. Och det är ju återigen en superantioxidant som består av icke-essentiella aminosyror som glutamin, glycin, cystein. Cellerna innehåller ungefär millimolära koncentrationer. Det är väldigt låga koncentrationen av det. Så att ändå om de är små molekylära har de stora uppgifter för vår överlevnad och avgiftning av all olika toxiner som kommer in i kroppen. För er som är bekanta med den här organiska syror, det är en test där man ser på produkterna som lämnar kroppen i urin. Ser ni att det här citronsyracykeln, flera ställen behöver man aminosyror och det är ju framför allt cystein och glutation som binder ihop hela den här cirkeln med citronsyran. Så att ni ser återigen även vi behöver som människa behöver vi överallt för att den här nätverksamheten fungerar mellan hjärna och magen och genom ett starkt immunförsvar är mycket beroende av avgiftningssystemet. Som glutation har ett jättestor roll i det här hela. Och jag har lagt ytterligare referenser som ni kan titta hur i olika terapeutiska sammanhang har man använt glutation. Det finns faktiskt idag både i Tyskland och i Schweiz kliniker som hjälper folk med intravenös till och med glutation för att de ska avgifta kroppen
av cancer eller beta-amyloid i hjärnan, metabolism och immunsystem, immunfunktionen, förbättra immunfunktionen, och även schizofrenia är det senaste jag såg faktiskt. De har jobbat väldigt mycket med glutation. Det var ju de här grejerna som jag tyckte var väldigt intressant att ta upp. Behöver ni veta mera om peptiden så rekommenderar jag att ni går till min blogg som heter Sköna sinnen, och här har jag lagt adressen. Jag kommer att dela hela presentationen med er, skicka det till Beatrice, och jag ber henne att dela med er också. Tack så mycket. Tusen tack, Dr. Bolori. Oj, vilken genomgång. Fantastiskt. Ja, tack. Kroppar är verkligen fantastiska när de får det de behöver. Absolut. Ja, jag tror alla nu verkligen vill ha glutation. Vill ha de här tre aminosyrorna som du precis har gått igenom. Och vi vill därför presentera den här produkten som heter Triotein. Som är ett högkvalitativt proteinpulver. Som är baserat på vassleprotein och som innehåller just de här tre aminosyrorna och hjälper kroppen att bilda glutation, som vi precis har hört utav, eller hört ut om. Och ett pris för en förmånskund som man kan bli då för, hos företaget NOT Global, det är 710 kronor för en sån här. Vi har även precis fått ett paket där, så det här är ju nu en uppföljning på den förra fantastiska föreläsningen Dr. Bolori hade om probiotika, hur viktigt det är med vår tarmhälsa. Den här probiotikan sålde ju slut på bara 10 dagar. Så det är ju många som nu får vänta ett tag innan den kommer in på lager igen. Och vi kände att det hade varit väldigt bra om man kunde göra någonting under tiden. Och jag tror att vi nu har förstått vad triotein kan göra för oss, om vi nu tänker på Dr. Boloris föreläsning. De här aminosyrorna som kan hjälpa oss att avgifta oss och bygga upp oss i väntan då på att den här probiotiken kommer in på lager igen. Så vi kan alltså köpa ett paket med 2 sådana här triotein, 2 noni. De här 2 produkterna skickas direkt, fraktfritt. Och så fort probiotiken kommer in på lager så skickas den också hem då, fraktfritt. Så det blir 2 leveranser. Vill ni ha detta så får ni prata med personen som bjöd in er till den här föreläsningen ikväll.